Välkomna till dagens episod, alla goa följare där ute. Det är en lite speciell dag idag tycker jag, eftersom vi är i förberedelserna för ett nytt stort äventyr. Man kan väl säga som så att för er som aldrig har gjort ett äventyr förut, alltså när jag säger äventyr så menar jag en utlandsresa med eran husbil eller husvagn för den delen också. Det är en hel del förberedelser man behöver tänka på. Alltså det handlar ju inte bara om i husbilen, utan det handlar ju om förberedelser runt omkring husbilen också. Bostad och grannar och ja, det är allt möjligt sånt där som ska tas om hand. I vårat fall nu så stundar julafton och vi får besök. Och då ska det roddas med allt det. Samtidigt som vi ett par dagar efter bara ska dra iväg på världens äventyr ute i Europa då. Det är jättemånga som har frågat oss hur det fungerar att importera en husbil. Jag tänkte jag skulle försöka på ett någorlunda enkelt sätt och inte krångla till det här nu. Berätta lite varför, hur och vad vi gjorde då. Det här kommer inte vara information som handlar om hur mycket man kan tjäna och vad det kostar och vad husbil kostar och så vidare. För hela den biten är helt individuell från person till person skulle jag säga. Och vad man köper för något, vad man importerar för något. Det är ju så att husbilar varierar ju ganska mycket i pris. Så att det är svårt att sätta en summa på vad det skulle kosta eller hur mycket man tjänar på att importera en bil. Så vi låter det vara därhän. Några siffror ska ni få. Det var ju så från början att när det gäller den här modellen av husbil så gick inte den att få tag på i Sverige. Eller det gick att beställa, men det gick inte att titta på den här husbilen. Det har det inte gjort tidigare. Då har ju vi sökt oss för lite grann utomlands, i Tyskland framförallt, och tittat på den här typen av modell i Tyskland. Och vi har fastnat för den då. Vi älskade den här modellen. Och vi har sett några stycken i Tyskland, och i Spanien fick vi möjligheten att kliva in i en sån här bil hos några som bjöd in oss då. Och vi fastnade direkt. När vi kom hem till Sverige sen hade jag ju kontakt med återförsäljaren för de här bilarna och fråga lite grann huruvida de kommer ta hem de här bilarna eller inte. Då var det inte någonting som de har pratat om att ta hem de här bilarna, utan de var inte intressanta helt enkelt. Och jag förklarade hur det låg till för oss och att vi hade sett dem i Tyskland och att vi har fått många kommentarer på den filmen vi har gjort med just den här modellen. Och det var ju verkligen så. Det är jättemånga som har kommenterat att ni tycker det var konstigt att inte det finns en sådan bil att titta på i Sverige. Och ingen reklam för den överhuvudtaget. Sedermera så tog ju det skruv, och det visade sig att återförsäljaren valde att ändra sin uppfattning, vilket var bra. Så de tog hem en sån till mässan på Elmia och visade för allmänheten där. Och det blev ett jättestort intresse, ett enormt intresse skulle jag säga. Det såldes flera stycken bilar på mässan, och det har sålts bilar efteråt hos olika återförsäljare. Men det kommer in bilar, kommer hamna hos återförsäljare på olika ställen i Sverige nu. Så att man ändrade sig och insåg det vi hade sett ganska tidigt, att intresset är jättestort för husbilen. När det nu gäller import då, och varför vi importerade, så var det så att vi var inte med på mässan och han hade inte möjligheten att titta på husbilar där, utan vi tog kontakt med återförsäljaren efter allt detta var klart. Då hade vi ett snack med återförsäljare och vi gick över vad det fanns för möjligheter att beställa en bil och vad det skulle kosta och när vi skulle få den och så vidare. Vi åkte hem med den informationen och kände att nej, det är någonting som inte känns rätt. Och när vi var i Tyskland och tittade på den här typen av Francia, så var det originalmodellen så att säga av Francia. De bilarna som man köper i Sverige nu, det är en jubileumsmodell som heter Together. Och hela stripningen ser annorlunda ut på den bilen.
Det är även gjort så att bilen levereras mycket väl utrustad. Och det finns en del grejer du själv kan välja på. Men du är i viss mån begränsad. Du kan inte välja vad du vill till bilen. Carola kände väl någonstans att jag gillar inte den här stripningen på Together-modell. Hon kände att hon ville ha urfranken så att säga. Så som Frankie alltid har sett ut med stripning och sådär. Det tillsammans med en del andra saker gjorde att valet blev helt plötsligt att undersöka vad som fanns i Tyskland. Rätt vad det var så hittade vi en bil som såg ut att ha den utrustningen som vi ville ha då. Men då kommer vi tillbaka till det här med att importera. Nu har ni fått en liten bild över varför vi valde att importera då. Ni kommer säkert ha frågor som inte jag tänker på nu och inte har gett svar på. Efter att vi hade samspråkat och tagit del av den informationen vi har fått här från Sverige och diskuterat lite kring hur bilen ser ut och sådär, så sa vi, den här bilen i Tyskland, den ser ju fasen, den ser precis ut så som vi vill ha den. Ska vi undersöka det, sa vi. Ja, det gör vi. Och då visste vi att det enda som gällde då, det var att importera. När vi hade bestämt oss så ringde jag upp den här återförsäljaren i Tyskland. Jag på vinst och förlust tänkte jag, de pratar säkert engelska. För jag kan inte göra mig förstådd på tyska så att man kan kommunicera kring en husbil så att säga. Men han pratade engelska. Och jag fick den informationen jag behövde. De skickade på mail lappar med hela utrustningslistan och alltihopa. Och vad som gällde. Då tittade vi på den, begrundade den, prislappen och vad det var för utrustning och kände att det här vill vi ha. Och så tänkte vi, hur ska vi ta hem bilen nu? Det är ju nästa steg. Hur fasen ska vi ta hem den? Ska vi åka ner och så ta hem den och göra hela ursprungskontroll och besiktning och alltihopa själva? Eller ska vi anlita någon som gör det? Och lite diskussioner där kom vi fram till att nej fasen, vi tar hjälp med detta. När det gäller att importera bil så tycker jag att känner man sig det minsta osäker så ska man ju i första hand ta kontakt med ett företag som importerar bilar, prata med dem, se hur det låter och sen ta ett beslut efter om din känsla är annorlunda. För jag tycker nog någonstans att är det så att man känner oro över att importera en bil. Det kan ju vara olika saker. Man är orolig för garantier, man är orolig för årliga kontroller, allt möjligt. Och man vet inte hur mycket pengar man tjänar på att ta hem en bil, det kanske går på ett ut och så vidare. Då tycker jag att då ska man prata med någon som importerar bil då. Dessutom så är det ju viktigt om man ska importera en bil att titta vad som finns på marknaden, kolla vad priset är och jämföra med Sverige. Man kommer aldrig ifrån att det enklaste när man ska köpa en husbil det är att köpa från en återförsäljare i Sverige, så är det ju bara. Då behöver du inte de bekymren som du eventuellt har när du ska importera en bil. Men vi var inte rädda för detta, inte överhuvudtaget. Vi har inte tänkt de tankarna, vågar vi göra detta och så vidare. Utan tvärtom, vi var inspirerade av att göra detta. Jättespännande har vi tyckt att detta har varit. Hur kul som helst. Då gjorde vi så att vi undersökte möjligheten att åka ner och köra hem bilen. Tyvärr så stämmer det ju inte så bra för oss när vi har 2 hundar. Och så vidare och så vidare. Och vi kände till slut, vi var väldigt nära att försöka hitta en lösning till att jag åkte ner och hämtade den och så vidare. Men till slut så sa vi, nej. Vi lägger bort det och så låter vi någon annan göra det. Och då följde det sig så att vi tog kontakt med en kille som heter Fredrik på importbil.se. Och så snackade vi lite grann med honom och fick ändå mer kött på benen om hur det fungerar att importera husbil då. Och det gjorde att man blev faktiskt, det var lite lättare skulle jag säga. Man förstod lite grann hur det gick tillväga och sådär. Sen så har man ändå frågor. Och det jag känner när man pratar med en importfirma, det är att fråga så mycket som möjligt. Och skriva ner så mycket du bara kan. Så blir det inga frågetecken efter då. Sen så, det är så många olika parametrar när man ska jämföra. Grejen är ju att ska man importera en bil så handlar det ju dels om, ska du köpa en ny bil? Ska du köpa en begagnad bil?
Ska du köpa en bil i södra Tyskland? Ska du köpa en i mellersta Tyskland eller i norra Tyskland? Ja, det är faktiskt skillnad på det. För att ska du köpa en i södra Tyskland så är det ytterligare 80-90 mil som den här bilen ska fraktas i förhållande till om du hittar ett ställe i norra Tyskland till exempel. Det påverkar kostnaden. Och sen är det så att åker du ner själv till Tyskland så ska man inte tro att det är gratis att resa ner till Tyskland och ta hem en husbil, utan det kostar pengar det också. Hur du än gör så kostar det pengar. Vi bor ju liksom 80-90 mil ifrån svenska gränsen till Tyskland dessutom, så att vi har ju en bra bit att åka. Det ska flygas då, man ska ha hotell och så ska det köras hem och det är bränslekostnader, bla bla bla, allting sånt. Vårat val blev att utnyttja importbil.se. När det gäller import av en husbil så beror det lite grann på hur stor husbilen är, vad den väger och var bilen står någonstans, i Tyskland i detta fallet, på vad det kostar att ta hem den via ett importföretag. Det är inte så att de har en fast avgift oavsett var du hämtar den. I vårat fall så var detta i södra Tyskland, långt ner i Tyskland. Ett annat problem kan man väl säga då med våran bil, det var att den är över 3 meter hög. Den är 3,11 hög. Och då helt plötsligt så tar man inte hem bilen på en transport. För det blir alldeles för dyrt att köra den på en transport när den är så stor. 4,5 ton och så över 3,10 hög då, eller över 3 meter hög är det. Importfirman har folk som hämtar bilar och då anordnar de en person som hämtar hem bilen åt den i deras koncept då. Så gjorde vi. Vi kom överens om med importfirman att vi vill ha den levererad till importfirman och att vi hämtar den där. Då tog det ungefär 4 till 6 veckor. 4 veckor tror jag det var. Tar det från det att man bestämmer sig till att bilen är färdig att hämta. Så det går ganska fort faktiskt. Då kan man väl säga så här, i vårat fall så kostade det ganska mycket att ta hem bilen eftersom den var så pass stor. Och det gick på dryga 60 000 kronor att få den levererad. Alla kontroller gjorda, besiktigad och hela köret då. Bara åka ner och hämta den och köra hem bilen. Väljer du en mindre bil eller annorlunda bil, alltså en som inte har samma mått och vikt som våran, så kanske du kommer undan med dryga 30 000 istället. Då blir det billigare. Så det är därför jag säger att det beror lite grann på vad man köper för storlek på bil och var den befinner sig någonstans. För att inte krångla till det hela för mycket, det som så att säga en importfirma gör, det är att de sköter kontakten. Om man nu vill så får man den här servicen. De sköter kontakten med säljaren. De förhandlar om priset i den mån det går. De kontrollerar bilens skick och historik, hela den biten. De hjälper till med en avtalsskrivning och även betalningen såklart då. Och antingen så hämtar man bilen själv i Tyskland eller så ser man till att importfirman ombesörjer bilens hemtransport. Och sen efter 3-4 veckor i Sverige så är bilen besiktigad och klar för att hämta. Den här tiden när det gäller besiktningen, den varierar lite beroende på vilken tid på året man gör det. På sommaren så är det lite mer problematiskt. Då tar det lite längre tid att få bilen färdigbesiktigad. När man så att säga, om man nu får för sig att hämta bilen själv så ser handlaren till att du får en 30-dagars skylt. Så att du kan köra hem bilen. Så det är inga konstigheter. Så att i princip allting är ordnat för att du ska kunna ta hem din bil. Oavsett om du väljer att köra hem den eller om du väljer en firma som hämtar den då. Det som var bra även med den här importbil.se, Fredrik som han hette, den kontakten vi hade. Han fixade då och dona och han frågade om vi ville ha någon extra service i form av D-Tech-behandling, rostskyddsbehandling och så vidare. Och då valde vi faktiskt att göra en D-Tech-behandling på hela husbilen. Så att nu är den lackförseglad bilen också. Och då ordnade Fredrik med att bilen hamnade hos den här firman. Och så stod den inomhus där i varmgarage, lackbehandlad och färdig när vi hämtade den då. Vilket var fantastiskt bra. Det var ju snöstorm när vi hämtade bilen. Så att det hade inte varit så kul om den stod med 2 decimeter snö på utsidan och så. Utan den var varm.
Ny plast, allting på och så Ditec-behandlad. Och det var riktigt skönt att få det på det viset när man hämtar bilen. Så det uppskattar man ju. Jag darrar lite. Lite som han ser så kort ut för han är så hög. Han är inte så lång heller. När det gäller priser och sådär på bilar utomlands kontra Sverige så kan man räkna med att det är lite billigare att köpa en husbil i Tyskland. Och det varierar det också. Allting handlar ju om hur dyr bilen är. Ju dyrare bilen är desto mer kan man spara. Och ju billigare bilen är desto mindre blir ju den pengen som du sparar, såklart. Det är självfallet. Man får helt enkelt titta lite på vad husbilar kostar. Och då står priserna ofta i, eller inte alltid ska jag inte säga, men vanligtvis så står det pris inklusive moms och exklusive moms. Och då är det tysk moms. Så att det man egentligen kan göra, det är att man tittar på nettopriset x tysk moms. Och den summan som blir då ska du lägga på svensk moms. Och då får du slutpriset på bilen så att säga. Dra av den tyska momsen och så lägg på svensk moms. Och då pratar jag på nya bilar då. Sen är det en del grejer som jag kan tycka är lite konstiga när man gör affärer. När man köper en husbil, i detta fallet utomlands. Då är det så att för att säljaren i Tyskland ska vara säker på att bilen inte köps utan att momsas och så stannar kvar i Tyskland, så måste man betala tysk moms. Och när bilen kommer till Sverige och blir registrerad i Sverige, då får handlaren den informationen och då betalar han tillbaka den tyska momsen till oss. Så det är lite sådär, man blir tvungen att betala den tyska momsen, men man får tillbaka den när bilen är registrerad i Sverige, för då är det ett bevis på att bilen så att säga är i Sverige och inte i Tyskland. Lite konstigt, men så var det. Så man fick liksom betala momsen, sen få tillbaka momsen. Och sen så när bilen är registrerad i Sverige så har man 30 dagar på sig att betala den svenska momsen på husbilen då. Och det måste man ju såklart göra. Så här långt i våran affär så är vi jättenöjda och jag tycker det gick smärtfritt, eller vad ska man säga, det är fel uttryck kanske, men jag tycker inte det var krångligt. Vissa bitar kanske man inte förstår till att börja med och då frågar man flera gånger den här importfirman och då får de svara helt enkelt. Men det gör de svarar på frågor för de förstår att vi är novisa och vi kan inte detta. Den här importfirman, de importerar, jag tror 30 eller 40 fordon om året. Så det är ganska många bilar i månaden som de tar hem. Och de har gjort det i många, många år så att de har järnkoll på hur det fungerar om man säger så. Men det tänker man ju inte på som köpare utan man har ju bara massa frågor. Men det är inga konstigheter, det är bara att ställa frågor. De har även information på sin hemsida importbil.se. Ni kan gå in och titta lite där. Där står också hur det går tillväga och så. När det gäller huruvida man ska importera en bil och problem och sånt som kan uppkomma, som många frågar, hur funkar det med servicebiten och så. Återförsäljare i Sverige är skyldiga att hjälpa till med garanti och service, reparationer och så vidare. Ja, de regler som är satta gäller ju då för nybilsköp hos en firma i till exempel Tyskland. Och då är det så att fabriksgarantin ska gälla för chassi och bodel. Och de flesta större tillverkare tillämpar en Europagaranti, vilket innebär att nybilsgarantin på till exempel chassi från Fiat och Mercedes och bodelen på till exempel Frankia i vårat fall som vi har pratat med ska gälla hos auktoriserade verkstäder i hela Europa. Och det är de svaren vi har fått när vi har pratat med återförsäljare vi köpte bilen av och självklart i Sverige då. Och minimitiden i EU har du alltid rätt till minst 2 års garanti vid nyköp. Och sen att den är levererad via en auktoriserad tysk återförsäljare för att garantin ska gälla i Sverige.
Vi har pratat med våran auktoriserade återförsäljare som vi köpte bilen av och vi har fått förlängd täthetsgaranti och blivit meddelade att den garantin som är på bilen ska gälla i Sverige också. Så att då får vi ju lita på det. Täthetsgarantin är ett frivilligt åtagande från tillverkaren och den sträcker sig ofta då mellan 5 och 12 år. Vi har fått i våra papper ett förlängt täthetsgaranti 11 år. Och kravet för det då är ju att man måste göra årliga fukttester. Ska utföras av en auktoriserad verkstad. Huruvida det kommer fungera i Sverige eller inte, det kommer vi ju märka framöver. I värsta fall så får man göra det i Tyskland, men det hoppas jag verkligen att vi slipper så att vi får hjälp även i Sverige när det gäller den biten. Sen så har vi det här med vagnskadegarantin. Den gäller inte när man köper en bil ifrån Tyskland till exempel. Så det man får göra det är att man måste ha en helförsäkring på bilen här i Sverige. Och det gör att den blir ett par tusenlappar dyrare varje år försäkringen. Men det tar man ju igen i den prisbilden, så att säga skillnaden på att köpa utomlands och i Sverige då förhoppningsvis. Ja, alltså syvende och sist så gäller det att när man ska importera en husbil och när det då gäller konsumentskydd och nybilsgaranti och servicer, verkstadsbesök och allt vad nu detta innebär, så måste man begrunda detta själv och läsa på ordentligt. Och sen så får man ställa sig frågan, vågar jag göra detta eller vågar jag inte göra det? Vi har ju valt att göra så här och vi hoppas att det inte kommer bli några större problem om man säger så. Det som kan vara ett problem när man importerar en bil och det gäller garantier och så vidare, det är om det skulle hända något allvarligt med bilen. För det första så kanske bilen blir stående och den måste helt enkelt repareras. Skulle det då bli problem med exempelvis svenska generalagenter för att de gillar helt enkelt inte att man köpt bilen utomlands, ja då måste ju bilen till Tyskland. Men sen måste vi tänka på en sak till. Bilarna är försäkrade. För att kunna få använda en husbil så måste man försäkra bilen. Och det ligger en hel del ansvar hos försäkringsbolaget att hjälpa dig vid eventuella problem. Skulle du få problem med bilen, ja, då är det i första hand försäkringsbolaget som ska kontaktas och hjälpa dig. Så att vi har en stor del i, alltså försäkringsbolagen har en stor del i även nya husbilar. Och sen så är det ju det att det vi pratar om nu när det gäller garantier, det är en kort period, det är 2 års tid som nybilsgaranti, i vissa fall 3 års garanti. Och sen så är det täthetskontrollerna, vilket inte är så avancerat då, utan det är bara att man måste göra den. Och den kostar ju pengar oavsett, det är ingenting som är gratis, utan när du ska göra dina täthetskontroller så får du betala för det. Så det finns ju en tanke bakom det där också. Men det är ju bra att få gjort det oavsett så man vet att bilen är tät. Som sagt var, begrunda, läs på, fundera lite. Känner man osäkerhet så kanske man ska tänka en gång extra, tycker jag. Hur det sen ser ut i verkligheten, det vet ju inte vi. Men vi hoppas på att det kommer fungera och att det inte är några konstigheter. När det gäller själva bilens garanti så är det ju, alltså när det gäller motor och Fiat så att säga, då är det ju auktoriserade Fiat-verkstäder. Går alldeles utmärkt att använda sig av om det skulle vara någon service på motorn som ska göras och så vidare. Då måste man inte åka till en husbilsåterförsäljare utan då är det en Fiat-verkstad man kan åka till. Så att det öppnar ju upp för fler ställen att åka till. Det här med regler kring garantier och så vidare, det kan man googla och man får upp jättebra information kring det. En annan sak som man kan tänka på också, det är det att när man köper en bil från utlandet och importerar till Sverige så får man inte vagnskadegarantin. Den ingår ju när du köper en bil i Sverige. Så de 3 åren tror jag det är som man har vagnskadegaranti får du betala helförsäkring istället för halvförsäkring. Så det är några tusenlappar till per år. Men jag lovar att de tusenlapparna tjänar ni in när ni importerar en bil och väl därtill så att säga. När det gäller våran bil specifikt här nu då, den här husbilen är välutrustad och den har
egentligen allt det som vi vill ha. Det är inte mycket som saknas, om det är någonting som saknas överhuvudtaget. Utan vi fick till och med den här förlängda täthetsgarantin på 11 år på denna. Normalt sett är den 7 år, men vi fick förlängd täthetsgaranti på 11 år. Så vi har samma utrustning som om man skulle beställa en bil i Sverige. Plus då massa extra utrustning som det är på den här. Den är väldigt extra utrustad om man säger så. Någonting som man kan tänka på när man köper en bil i Sverige idag, en jubileumsmodell Together, så är det vissa saker som inte går att lägga på den. Och det får man kolla upp lite grann. På denna bilen har vi ju kameror runt hela bilen. Jag tror inte att man kan välja till det på en jubileumsmodell, men jag är lite osäker. Men jag tror det är en sån grej exempelvis som inte går att få. Men jag är lite osäker där. Så det får man kolla om man nu ska beställa en bil i Sverige. Om man vill ha det. Jag tycker när jag väl har det nu så är det en fantastisk grej att ha kameror runt bilen. Så man ser precis vad bilen är när man backar och ska in på trånga ställen och sånt där. Ja, det funkar jättebra. Så det är jag väldigt, väldigt nöjd med. Ja, såklart. Nu finns det säkert flera frågetecken från er då. Och jag har väl inte svarat på alla frågetecken, men vi får se vad som händer i framtiden här. Än så länge så har vi inte upptäckt några problem. Små grejer som vi har fixat själv. Alltså jättesmå grejer. Vi får se här om det är någonting som händer, och i sådana fall får vi ta det då. Men just nu så känns det jättebra. Allting funkar, så att det är liksom bara att åka. Och det kommer vi göra. Är det så nu att jag kommer på någonting som jag har missat här idag angående det här med import av husbil, så svarar jag gärna på frågor. Om det är någonting som jag inte har fått med idag, så ställ gärna kommentarer om jag kan svara på det. När det gäller priset på våran husbil tycker jag det är relevant, för det är olika husbilar, och det är ingen av er som ska köpa våran husbil, utan är ni intresserade av en husbil så går ni ut och kolla på nätet, och då kan jag rekommendera mobil.de. Där finns enormt mycket husbilar. Det finns säkert flera sajter, men vi har kollat på mobil.de, laddat ner den appen. Det är jätteskoj att sitta och bläddra i den på kvällarna när man går och lägger sig. Man kan kolla hur länge som helst där. Och återförsäljarna i Tyskland är inte alls ovana vid att sälja bilar utomlands. De gör det titt som tätt. Och vi har ju varit i kontakt med flera stycken. Och de är heta. De säljer gärna bilar utomlands. Så det är inga konstigheter. Inga konstigheter överhuvudtaget. Vi kommer åka ner och hälsa på återförsäljaren som vi har köpt denna bilen av. Det är tanken i alla fall nu när vi åker. Och säga hej och tjingsa. Och alltid bra att ha en kontakt där om man behöver göra någonting när man är på väg utomlands så att säga. Frågan om man tjänar pengar på det, så kan jag väl säga att det gör man ju. Man sparar lite pengar på att importera en bil. Men jag tycker nog alltså jag personligen tycker nog att det inte är i första hand därför man ska importera en bil, tycker inte jag. Jag tycker man ska ha känslan av att det är spännande och roligt. Det är lite grejen tycker jag med att importera en bil, att det är så jäkla spännande. Och man liksom väntar på någonting. En orsak till också att vi valde att importera, det var det att vi fick ju, om vi importerar en bil då när vi skulle importera, det är ju flera månader sedan nu, så var leveranstiden i slutet på april, början på maj ungefär. April-maj någon gång. Och det var som vi sa, fasen, då är vi utan husbil i ett halvår nu. Och det hade vi ingen lust med. Vi ska ju ut på äventyr nu då. Det var en del i vår diskussion kring huruvida vi skulle beställa en bil från Sverige eller om vi skulle importera då. Så att så här blev det. Hörrni, är det någonting ni undrar över så kommentera gärna, så ska jag se om jag kan svara på det. Det tar alltid lite tid om det blir många kommentarer. Ibland så får jag 100 kommentarer och det tar tid att svara. Men det tror jag ni ursäktar. Ett stort tack nu till alla er som har varit med. När ni ser detta, då ska vi rulla på färjan ut ner i Tyskland och sen vidare till Frankrike. Och ni hänger med, hoppas jag, på det här nya äventyret med våran Frankie här. Vi har bytt lampor här nu, så nu sitter det inga stjärnor här längre, utan nu är det runda, lite annorlunda fina lampor. Så att nu blir den bestyckad med mer vanliga grejer, inte julprydnad. Ha det nu bra, så syns vi snart igen. Hej då!